Right. Då säger vi good hello och välkomna till Filmsnacket, Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. I dagens avsnitt så ska vi prata om den fjärde Harry Potter-filmen. Woop, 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 woop. Tåget fortsätter. Mm. Yes. Vi är framme vid the Goblet of Fire. Eller den flammande bägaren. Bra där, Joel. Tack. Mm. Men innan vi går vidare och pratar om Harry Potter och fyra så ska vi självklart se att vi finns på YouTube. Om du går in och prenumererar på vår kanal. Yes, yes. Varmt välkomna alla nya medlemmar och så. Är det första gången ni hittat vår kanal så glöm inte att prenumerera, gilla och dela och sådär med alla era filmkompisar och alla muggles där ute. Mm. För det är det enda sättet vi kan växa på. Och vi som alltid evigt tacksamma till er som gör det här för oss varje vecka. Ni är vår fantastiska bas. Mm. Stort tack för att ni finns där ute. Base. Love it. Annars är vi på TikTok, på Fejan, Spotify, Instagram, SoundCloud, iTunes, X. Nu vände du det. Du fick med alla, men du vände det. Du ska avsluta med iTunes. Det är okej. Okay. Det ska alltid göra. Det är okej. Okay. Det var bra gjort. Ja, det var bra. Ja, det var bra. Anyway. Mm. Okej, okay, nog om det. Låt oss, för guds skull, börja prata om Harry Potter och den flammande koppen. Eller bägaren. Koppen har inte samma klang. Alltid rätt. All right, vad tycker vi? Johan, du... Ja, det var länge sedan du såg den här. Den såg då på bio faktiskt. Ja. Och så här. Och jag, nu när vi kör igenom alla de här filmerna, jag ser det lite med nya ögon. För det var länge sedan jag såg dem. Och böckerna har jag läst, men det var jättelänge sedan. Och, så här. Och vi såg Azkaban då ju sist och så. Och det vet jag är en stor fan favorite och så. Så det var väldigt coolt att se det med den här regissörens prägel. Precis. På den. Och så, här. Så jag var ändå rätt nyfiken på den här fjärde filmen. Vi är ju där Harry börjar bli lite äldre. Precis. Och så här. Och det ska vara ju den här tävlingen på Hogwarts då, mellan olika sådana magiska The skolor. Triwizard Tournament. Oh yes. Och så här som Harry blir indragen i. Och så här. Vilket är en lite rolig setup för att få de här olika precis. Tävlingsmomenten. Ja. Det är mycket action och lite så här. Mm. Men alltså jag måste nu säga att detta är min favorit än så länge. Mm. Faktiskt. Jag tyckte den var väldigt välgjord. Vi har en ny regissör också. Han Mike Newell. Precis. Och han styr det här väldigt bra tycker jag. Jag tycker det är en bra blandning av de här med action sekvenserna vi pratat om, men också många karaktärstunder som bra. Jag gissar på att det är mycket som saknas från böckerna och så, det kommer vi in på, ni är mer inne på det och sådär. Men jag tycker den har en bra balans och framförallt så är det som det verkligen börjar bli mörkare. Ja. Det började den förra också med dementorerna och allt det här, det var rätt så intens. Men det blir liksom mer allvar här på något sätt och det finns några riktigt mörka scener mot slutet. Ja. Och som jag bara, wow, att de ändå vågar gå så här långt och mörkt in i vissa saker som är, och jag är svag alltid för det här när de vågar göra lite mörkare och så här lite mer allvarligt. Så det känns som själva huvudkonflikten som sen kommer framåt liksom just med Voldemort, att han kommer tillbaka och så här, att det kickar igång här väldigt starkt tycker jag. Så att, nej, jag bara njöt. Jag tyckte denna var bättre än Azkaban faktiskt. Jag tyckte mycket om fotot och musiken och alltihopa, många bra karaktärsmoment och fastän den är mörkare så tycker jag detta var den roligaste också. Utan tvekan. Jag skrattar ju flera gånger så här tårar i den. Alltså Ron är ju on fire i den här. Så verkligen. Så riktigt bra, jag tycker vi pratade lite om Michael Gambon som Dumbledore från förra filmen. Här tycker jag också han kommer lite mer in till sin rätt och lite så. Och gillar han mer i denna och det är kul cast överhuvudtaget i den, de nya, precis, nya som kom här också som vi kan nämna och så. Men jag tyckte väldigt mycket om den. Det gjorde jag. Än så länge är detta faktiskt min favorit av dem. Krille kommer vara mest negativ. Ja. Nej, det kommer inte alls det. Alltså, som jag tycker att detta är en perfectly fine liksom Harry Potter-film. Och just om jag säger att det är, jag gillar den som film och den funkar väldigt bra i sin struktur och så, men again, som adaptation, så alltså där är, just i bok 4 så är där väldigt mycket de har tagit bort. Och vissa saker som är faktiskt är oförlåtliga som de har tagit bort. Alltså, de har ju tagit bort liksom en hel storyline med Sirius. Liksom, och det är ju väldigt, väldigt viktigt med tanke på vad som händer i nästa bok. Liksom. Ja. Så att, och den här, och då, när den här filmen kom så var ju den boken redan ute. Ja. Så att det här visste de, men ändå tog de det beslutet att ta bort den här karaktären. Vilket jag inte förstår. Visst, filmen hade ju behövt vara längre, men
I just don't get it. Nej. Det är liksom han var med där i en liksom sån här eldstartsscen liksom. Ja, ja, precis. Men han ska ju egentligen liksom han bor ju i en grotta liksom vid havet ganska nära, och de är där ute och hälsar på honom ganska ofta, och han liksom försöker guida liksom Harry. Ja, det är mycket karaktärsbyggande och relationen till Harry och så. Ja. Precis. Mm. Så det tycker jag är jättesynd. För det sen, känns ju rushen i nästa film som vi kommer till. Precis. Liksom, just för att de inte har byggt upp det bättre. Även vår husalf Dobby är också helt borta från denna filmen, trots att han har en stor del i boken. Han börjar jobba i köket på Hogwarts då ju. Och där är ju så det är en hel plotline med så här. Hermione börjar starta en sån här klubb för att liksom, de ska få det bättre och sånt. Så att, det kan jag mer fatta att de har skippat i filmen, för att det har inget med själva huvudplotlinen att göra. Men det är worldbuilding. Ja, det är det. Och karaktär. Men i tv-serien. Jo, men och karaktärsgrejer för vad som händer i film sista ett. Ja, absolut. Så är det, det är, ja, det är det. Men det visste de ju inte när de gjorde den här filmen. Nej, nej. Men ändå. Ja. Men nog om det. men i alla fall. Alltså, som sagt, det här är ju en väldigt... det har en bra uppbyggnad liksom, med den här turneringen. För du har liksom tre delar. Du har liksom en... Du börjar, mitten, slutet. Det är liksom bra uppdelat. Sen kan jag tycka att den börjar lite väl rushed. Alltså som bok så går det ju för. Alltså, jag tror de första typ 6 kapitlen avverkas på typ 30 sekunder i filmen. Ja. Så att det går för hela Dursley-biten är också borta. Ja, precis. De har klippt bort. Precis. Liksom så att den börjar ju väldigt fort med att de här nya tolkarskolorna kommer ju direkt i Hogwarts. Så det är ju liksom då Bo Battens och Durmstrang. Michael Gambon, han är, men han är fortfarande action... Han är väldigt arg i den här filmen. Han är sjukt arg i den här filmen. Det är väldigt kul, för där är ett väldigt quote från boken här nu som jag ska säga. Han är väldigt lugn. Och sen säger i boken så är quotet så här: "Did you put your name in the goblet? Ask Dumbledore calmly." Ja, och det är legit det som du säger. Jag håller med där. Och det är här som bara puttar han in här inte med hylla och har typ så här skratt. Skrik, håller med ansiktet, bara liksom "Do you put your name into the goblet of fire?" Och typ bara såhär De läste nog den meningen fel. Ja, jag tror det. Bara calmly, nej. Det funkar inte. Det är ju såklart nitpicks, men men det är bara roliga saker. Men det är en underhållande film såklart. Väldigt snygg på 4K liksom. Så att, jag som sagt är också kluven, men jag för någon anledning så kan jag skilja mer på den här adoptionen och de andra. För att jag tycker att för de andra så har det varit en dålig adoption, så blir filmen också ganska så här. Här är det ju för första gången jag tycker att det är en ganska kass adoption, som du säger. Det fattas jättemycket och den är rushed. Men filmen är ändå skitbra. Alltså, och det är liksom, och det är ändå i slutändan det viktiga, att filmen blir en bra film. För det är inte boken. Boken är boken, filmen är filmen. Och jag håller den här väldigt högt också. Jag tror också den ligger alltså i topp hos mig som favoritfilm också faktiskt. Jag tycker den är, som du sa Johan, det är den roligaste hittills. Också den mörkaste. Alla karaktärs... liksom förhållanden fördjupas på ett snyggt sätt, särskilt mellan de tre. Alltså just att Ron och Harry har sitt första typ bråk i den här filmen, och de måste bli polare igen och liksom typ så här, de håller på att bli vuxnare, upptäcker tjejer. Det är mycket tonårskänslor här. Och jag tror också det att när denna kom ut 05 så gick jag i trean på gymnasiet. Jag kände att den träffade mig typ lite där jag var. Precis, exakt. Så jag hade alltid jag kommer ihåg det, att jag gillade liksom viben i den väldigt mycket. Och fortfarande så tycker jag det är en väldigt liksom trevlig film. Och som sagt, vissa karaktärer som kommer in här, som Ray Fiennes då, som Voldemort. Alltså, han gör sitt bästa rollprestation som Voldemort i den här filmen. Han är ju med i de andra också, men han
är aldrig så bra framåt som han är i den här filmen. Han är lysande. Han är precis så terrifying, precis, som han behöver, ja, vara. Och, ja, jag tycker den scenen han får, det är precis rätt, ja, hur du bygger upp det. Hur han kommer tillbaks och de här undersåtarna, ja, också, vilken makt han har. Han är väldigt, mm, så imposing. Ja. Och sen blir han väldigt mer cartoony i de andra. Jag går mer mot det hållet. Mm. Här är han liksom mer grounded, läskig, mm, och, mm, på riktigt liksom. Men sen blir han lite mer skrikig i de andra. Men Ray Fiennes är väldigt bra, mm, på det här också. Just jag tänker på det här att han är lite här, ja, såklart det här med, vad heter det, parcel tongue, att, mm, han kan prata som ormar och han, ja, har ju såklart ormlika ansiktet, mm, så. Men han använder ju det också, Ray Fiennes, och han levererar replikerna väldigt, ja, så här lugnt och, mm, lite, precis, så här fram. Alltså han, ja, gör det så, ja, bra. Och det ändå tappar han lite framåt. Ah, ja, ja, han, okay, han blir liksom mer flamboyant. Typ. Okej. Okay. Men han blir lite mer skrikig. Så att, jag önskar att han hade hållit kvar den typen, mm, som han har här. För att han blir som sagt inte lika bra. Det ska bli spännande att se, faktiskt. Mm. Ja, för precis som du säger, i denna så är han ju verkligen bara, alltså, liksom, en vuxen crazy man som torterar och vill döda ett barn. Liksom. Mm. Mm. Och man känner det verkligen. Ja. Liksom. Mm. Och sen blir det ju lite mer bara Dark Lord. Ja. Liksom. Ja, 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 ja. Det känns lite mer personligt här. Liksom. Ja, ja, ja. Så att det är nice. Och det, jag håller med. Jag gillar alltså känslan i att de här kidsen börjar växa upp här nu. För jag vet också att, som vi sa, de börjar med lite så här tonals crashes och sånt. Mm. Och det var ju det, alltså, på riktigt också. Alltså, runt med casten och alla. Ja. Det liksom var ju hundratals prepubescent liksom människor som jobbade tillsammans här. Och, ja, det var ju mycket känslor och sånt. Så, ja, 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 man kollar på extra materialet som folk berättar liksom att alla var kära i alla liksom. Så det är kul. Jag tycker man märker det med interaktionen med, mellan skådespelarna, att de har, alltså, på blivit riktigt närmare blivit varandra. Närmare, yes, varandra. Ja, det är sant. Och det märks på skärmen, tycker jag. För det bara känns som att nu är de liksom polare liksom, på riktigt. Liksom. Mm. Det är gött. Ja. Kul. Jag gillar också att vi fick med av tvillingarna Fred och George. Mycket humor kommer från dem, liksom. Gillar det också. Och de känns också som lite äldre än de andra, liksom, har sina, ja, de är the cool kids, liksom, på något sätt. Jag gillar hur de försöker ta sig in i den här turneringen och allt vad de gör och så. Väldigt bra, för de har inte varit så riktigt framme tidigare, bara bakgrunden. Och det blir ju också både fördelar och nackdelar med en sån här stor cast. Det är ju att, alltså, vissa karaktärer kommer ibland fram i förgrunden och sen hamnar de bakåt. Så till exempel Malfoy har ju liksom i princip en scen i den här filmen som är av note, där han är liksom i då förgrunden. Och det är jättesynd. Snape har inte heller jättemycket att göra i den här filmen heller, som jag tycker är synd. Neville får lite mer att göra. Jag klagade i de förra att Neville får väldigt lite att göra. Här är han också lite mer i fram, liksom, kanten, och det är trevligt att se. Vi har ju också jättemånga nya karaktärer i den här filmen som kommer in. Dels R-Pat. Precis, Robert Pattinson som Cedric Diggory kommer in. Men detta var hans break. Det var det, parts, alltså, detta var ju lite innan han fick Twilight, till exempel. Ja, precis, så att, det får man ju nästan säga att ja, detta var ju hans första liksom stora. Absolut. Ja, det var kul att se den här, för vad jag kommer ihåg av när det var så länge sedan, så var han med, men inte så mycket. Man har ändå rätt många scener och så. Så det ska ju träffa sen i slutet, såklart, vad som händer där och så. Men jag tycker han är väldigt bra i det han har att jobba med och så. Så att, och han är efter Twilight, han känns som han ändå valt väldigt annan karriär, om man säger. Och så nu, bara för några år sedan, The Batman, som han var helt fantastiskt bra. Liksom. Så det är coolt att se här, att det börjar lite grann. Sen har vi Brendan Gleeson, som är Mad-Eye, som också gör ett jättebra jobb. Och det är också en karaktär som är med nu framöver. Liksom. Ja. Så det är väldigt kul att se. Och jag älskar specifikt hans lektion, där han går igenom de här Unforgivable Curses. Just det. En enormt bra uppbyggnad på tension och hur du kan svänga i en scen. För att det är liksom så här, byggt upp så jävla bra att alla skrattar och liksom typ så här, och hur de flippar det på en sekund, han bara så här, vad ska vi göra? Hoppa ut genom fönstret, dränka sig, och bara, alltså, stämningsswitchen där är så jävla bra i år. Alltså. Men jag menar, då är du skicklig bara, regissör och damn, hur du regisserar skådelsen, hur sätter du upp en sån scen, och det är sjukt. Och där får man ju också reda på mer kring hela händelsen kring Harry. Det är ju första gången vi får höra vilken
alltså förbannelse det är han har överlevt liksom, till exempel. Mm. Och det är, jag kommer ihåg att när jag läste det i boken så kändes det stort liksom, att så wow. Alltså nu vet vi vad det var som det liksom, är good line liksom. There's only one person known to survive and he's sitting in this room. Det, it's, det är sjukt bra. It's a good line. Ja. Det är enormt bra scen. It is. Det är en bra scen. Mycket bra scen. Ja, menar du. Ja, det är väldigt, väldigt bra. Och där, jag tycker det är mycket sådana scener. Det är alltså fler scener som funkar än som inte funkar i den här. I de andra har jag känt att det har varit lite så 50-50. Här känner jag att det har gått mer över till att okej, majoriteten är väldigt bra här. Det är vissa scener som jag känner att okej, här är det liksom inte 100 liksom. Men det får nu tycker jag. Mm. I den här. En scen jag hade plockat bort helt och hållet är ju på julbalen. Ja. Det här, julbalen, det här bandet som spelar. Alltså, good lord. Det är cringe. Alltså. Det är cringe. Fan vad dåligt det är. Alltså. Det är liksom precis bara, bara för att det är liksom, vi är ju wizards och vi är så här, så att musiken måste ju självklart bara handla om det. Liksom. Och så vilka djur ska vi få in i den här korta textraden? Ska vi få in alla djur? Ogres, trolls, unicorns, hippogriffs, liksom allting. Och att du bara säger, we get it. De är ett magiskt rock'n'roll-band. Liksom. It's not good. It's not good. Men det är ändå. It's okay. Ska jag vara lite kritisk kanske så? Jag tänker som Emma Watson så är väldigt duktig tycker jag. Men kanske ibland några reaktioner är lite over the top. Yeah. Alltså, jag tänker bara regin kring henne där. Diala ner lite reaktioner i de här argumenten och grejer. Hon kan gå från 0 till 100 och man vet inte riktigt vad de vill. Ja, det kan ju säga att hon ska vara som en tonårstjej och ingen aning vad de tänker. Men liksom, alltså, så va. Men jag tycker ibland bara tona ner det lite grann. Kan jag känna lite reaktioner och sådär. Ja. Men annars, alltså, de är ju superduktiga alla de här. Och Radcliffe också nu mer in i Harry-rollen, han äldre och så här. Och det rätt, som sagt, jag tycker det är coola actionsekvenser och så här, de här tävlingarna mot draken till exempel. Och återigen att det här får hända på en skola överhuvudtaget och att folk kan dö när som helst. Och så här, liksom. Men du måste ha spänningen såklart. Ja. Men det är snyggt, jag gillar alla de tävlingarna. Ja, alla tävlingarna är bra. Och som sagt, jag sa det till liksom, vi har diskuterat det mycket, vi har ju sett den här filmen jättemånga gånger. Och tävling 1 och 2 är väl hyfsat så här, boktrogna. Liksom. Det är ju sista tävlingen i labyrinten som skiljer sig avsevärt från liksom hur det är i boken. Liksom. Men jag är ändå så här grown to appreciate hur det är här. För i boken så är det ju massa alltså dödliga creatures i den här labyrinten. Där är liksom skorpioner och jättespindlar och liksom sprängskärtskrabbor. Ja, precis, exakt. What? Det är jättestora krabbor som skjuter ut så här explosioner ur rumpan. Sprängskärtskrabbor. Heter de på svenska? Ja, jag vet inte riktigt vad de heter på engelska. Men så där är ju mer att de ska lösa allt det. Och i filmen har de ju valt att göra det mer psykologiskt. Att där är liksom inga creatures i labyrinten utan det, man förändras där. Du och det är liksom, dig själv. Precis, och det har jag med tid lärt mig att uppskatta det ganska mycket. Jag tycker det funkar bra och de bygger upp det ganska läskigt. Det är lite så här skräckfilmsaktigt i vissa scener. Ja, det funkar ju bra med tanke på hur det slutar sen att de kommer till Voldemorts där graven och så här. För att du får också känslan av att karaktärerna är väldigt isolerade redan innan. Va? Så att på det sättet funkar det väldigt bra tycker jag. Så det är en ändring som jag har lärt mig att gilla. Jag kommer första gången jag såg det, jag typ bara, var är mina creatures? Och sen nu typ bara så här, nej men det är en bra ändring ändå, alltså för filmens skull så tycker jag ändå det. Det var ju enbart en budgetgrej, de hade ju inte råd att göra det. Är alltså, mycket detta är ju den mest påkostade ens, alltså, så här, det är ju mycket grejer och jag tror kanske också, jag gillar det att det är mycket mer så här, fantastical elements i den liksom. Jag kommer ihåg det, hur imponerad jag var av undervattenscenen till exempel. Ja, den är jättefint. När jag liksom, det var sånt som jag så här, anticipated när jag hade läst boken och bara såhär, undrar hur de kommer att göra liksom undervattensgrejen, om det kommer så bra. Jag kommer ihåg att jag redan när jag såg den första gången att jag var nöjd, att jag typ bara såhär, ja det här har de gjort bra. Jag hade som sagt överallt annat, jag ville ha mer, alltså vara längre där, men ändå man vill få, och jag tycker CGI-en på de creaturesen där nere
håller bra. Jag skulle precis säga det, för detta är ju den mest, känner jag, mest effekttunga ja. Filmen av den. Det var mycket i de andra också, ja. Men här är det ju mycket, mycket mer om display ja. Och det är ju mer beroende av det sitt berättande ja. Och så att långa undervattssekvenser och så va. Men nej, jag tycker också att det håller det här lite grumliga vattnet av de här varelserna precis. Och så. Och så sagt den här draken och grejer. Och vi får också i början av filmen den här Quidditch-tournament, ja, den här World Cup eller vad det är. Och det är också kul liksom hur du får den här skalan på allting och så. Så att den använder ju budgeten väl tycker jag där. Ja. Alltså så. Det är snyggt. Det hade varit kul att se det dock, för det saknar jag i, alltså just en Quidditch-match, för yeah, det är ju en yeah. grej liksom i att i varje bok och film så har det ju varit en Quidditch-match och det är ju inte riktigt här, för de spolar ju förbi den basically, de liksom när ja, de ska börja så är den slut liksom. Yeah. Och det är synd, för det hade varit häftigt att se, särskilt på den skalan ja, hade det varit coolt att se, men igen, budget fråga. Och det är i denna med. Filmen som Lucius Malfoy börjar bli lite för mycket för brittisk. Tycker du? Ja, det tycker jag. Det är liksom alltså bara just i sin emphasis i hur han pratar. Ja, typ. You'll be the first to know. If it rains, you'll be the first to know. Och det är bara okej, okay. Det är liksom, but it's fine. Jag gillar han. Jag gillar han också. Ja, det syns fine. jag tycker han är bättre i de andra filmerna så här innan. Men det jag skulle säga också att jag tycker att de lite missed opportunity här med Hagrid i den här filmen. Ja, ja, ja. För att han har ju lite så här karaktärsbyggnad i denna. Speciellt då med hon, Madame Maxine då, som är en jätte, men och Hagrid är då halvjätte. Det är ju liksom en hel storyline här när han liksom så här alltså konfronterar henne med det. Och hon liksom vill inte... Nej, hon blir skitlad. Alltså hon blir ju liksom såhär jätteupprörd. För det är ju en ful grej liksom. Så att det är ju en värsta konflikten där. Liksom att Hagrid måste liksom ja, acceptera sin egen... Liksom, vad han är. Vad han liksom, är ja. Liksom. Och hur hon är liksom. Och man så, det är synd att de strider i det. Sen tycker jag ändå att de ger ändå mer till hans karaktär i filmen. För han pratar ändå mer om sig själv i denna. Alltså man får reda på med hans pappa och att han blev bortlämnad och liksom allting sånt. Liksom. Så du får ju ändå mer till karaktären i filmen. Även om du får mer i boken så tycker jag ändå att det går framåt liksom, i filmerna också. Jag tycker bara så att vi får den där lilla romansen mellan dem eftersom det är med de andra karaktärerna också. Till och med Hagrid där. Liksom, att det är så sött när de dansar ihop och så här liksom på balen. Liksom, så att, han ska ta henne på rumpan och hon bara nope! sorry. Jag gillar också de här små grejerna som han berättar om sin pappa liksom, han var så liten, han kunde bara lyfta upp på honom och det så här. Alltså, jag gillar också de det är fina ögonblick är det. Sen har vi ju our Time Lord David Tennant med här. Och vi sa detta var väl före hans Doctor Who. Han blev Time Lord här, precis. Men han också blir han blir väl 06 eller 07 blir han doktorn och den är som sagt inspelad 04 så att som Barty Crouch här, och så som är de lömska skurkarna. Och han, Tennant är väldigt bra på att spela und också tycker jag. Sen tycker jag det är lite over the top med hans tunga i den här. Den kunde nästan gett han ett eget namn i castingen, tungan, så mycket han använder den här. Och just också för att där känner jag att de liksom så här lite ser ner på publiken. Yes. Att de liksom så här, liksom, vi måste hinta till det här. För att är man observant så lägger man ihop det på 5 sekunder. Eller att det är liksom alltså just med tunggrejen. Och det är en dum... Alltså varför inte ha den twisten i slutet och överraska folk? Eller att ha liksom lite subtilare liksom hint än liksom tunggrejen. Så att det är någonting som jag tycker är ganska dåligt i filmen. För det är ju liksom. Inte med i boken. Nej, det är ju inte det. Där blir man ju överraskad liksom. Precis vad det är faktiskt som händer. Ja. Så samtidigt så vill ju filmen att man ska tro att det är Karkaroff som har liksom ligger bakom det. Så att man får se han gå in där i stora salen där flammande bägaren är. Men sen så gör de ju ingenting med det heller direkt. Alltså de etablerar ju tidigt att han har varit en Death Eater liksom. Men sen, det får ju ingen utdelning i slutet sen heller liksom. Så att det är Lite som trådarna här. Precis, som inte riktigt funkar. Men
Men sen får vi repliken Hello father! Ja, det är alltid bra. Ja, men det är Tenet, det är ju bra. Men han är ju mycket så här lite rolig och så, men han kan göra de här kalla rollerna bara så med blickar och så. Och så. Sen får vi Miranda Richardson som är ju som Rita Skeeter här, journalisten. Och hon är alltid rolig. Hilarious. Det är... väldigt kul. Som sagt, jag växte upp med de här svarta orm. Hon är väldigt bra i andra säsongen där, så det är så roligt att se henne här också så när hon försöker att svinga in här in sted så här cupboard där liksom, nu ska vi ha en intervju där inne och så här, och ja, nej, men det är supersmart. Och hon har aldrig fått rätt på hans ålder, bara, nej, just det, boy of 12. Boy of 12. Ja, det är kul. Det är, som sagt, humorn funkar väldigt väl i den här filmen. Det är alltså många skämt som landar väl. I synnerhet det tycker jag när Ron ska berätta för Harry hur han har försökt kommunicera med Harry fastän han vägrar prata med honom. Det tycker jag är guld. Det, det var riktigt, lysande. Riktigt bra. Alltså, verkligen. Ja. Jo, verkligen. Sen, där är ju, ja, nu är ju det alltså sånt som de går in på lite senare, men just alltså med kyrkogården och det här huset och sånt, att det ju faktiskt är Voldemorts hus, där han växte upp. Liksom. Jag önskar att sånt hade framgått lite tydligare, bara för att ge, för att de skippar ju väldigt mycket med hans historia i filmen, som är med i böckerna, och det hade varit gött att få lite till honom. Alltså, och inte bara liksom, okay, han är bara en dark lord, utan han är ju faktiskt Tom Riddle, någon som har växt till det här liksom. Och för att en skurk ska vara lite intressant så är det ju gött att veta lite om honom. Så det där tycker jag att filmerna tappar bollen jävligt mycket på det liksom, som böckerna gör. Ja, fan, böckerna mycket bättre. Jag förstår vad du menar. Så att lite mer sådana grejer hade varit bra, även om de visar på graven att det står liksom lite namn och så, men men sen hjälper det mycket att vi har Ralph Fiennes i den rollen, tycker jag. För, han är, för mig är han en av våra absolut största skådespelare. Jag tycker han är så bra vad han än gör. Och så, och så här, mörkret i den scenen när han börjar tortera Harry och så här, känner på ärret och grejer och så här. Och han bara skriker och Voldemort bara skriker med. Och det är så mörkt på något sätt. Och så får vi vår första kanske en sån riktiga magiska duell där mellan Harry och Voldemort på slutet också. Och den kan jag säga, den var... väldigt annorlunda i 4K-utgåvan. För det tänkte jag på också, för jag kan minnas, för vi har ju ändå att alla, vem som blev dödad sist av de här trollstavarna kommer ju fram som lite spöken eller vad man säger. Och när jag såg dem på bio så vet jag att man såg dem ganska tydligt. Och det tydligt. Gör man på Blu-rayen också. Ja, men här 4K så såg man knappt någonting. Det var så bara är som någonting. Ljussken liksom. Som, så att det, jag undra, tror det har med färgkorrigeringen. Precis, om det är ett medvetet val av dem eller om det är bara någonting som har hänt. För först så tänkte jag liksom bara också, vad fan är detta liksom? Men sen tänkte jag, det funkar ändå lite, alltså eftersom det ska vara alltså lite så här väsen som kommer fram. Du kan inte ska veta liksom, precis vad det är ljus och du hör röster och du ser liksom inte riktigt. Så på ett sätt så funkar det, men det och det är lite för att vi vet det redan. Hade man sett den för första gången så hade det inte funkat lika väl, eftersom då ser du inte vem det är som pratar. Du såg ju Lily lite när hon hade sin replik, men sen de andra såg du inte alls. Nej, och jag tror faktiskt det är en miss. Alltså, jag tror det är färgkorrigeringen att de har missat det. Och det är också någonting jag önskar att de hade gått igenom i filmen, varför det blev så. För det gör de ju i boken. Alltså, de kan ju inte, alltså, just eftersom de är tvillingstavar, så kan de inte attackera varandra. Och det är därför detta händer. Liksom. Ja. Och det går de ju igenom i böckerna. Och jag önskar att de hade pratat mer om det i filmen, för han Dumbledore säger ju bara den här latinska liksom frasen och, liksom, och det vet ju vi som har läst böckerna vad det betyder, men det har man ingen aning om man bara har liksom tittat på filmen. Precis, det är liksom synd att de inte går in lite i det, för det får ju stora konsekvenser framåt sen i de andra filmerna, att Voldemort försöker ta en annan stav för att han vet att han kan inte attackera Harry med sin egen stav. Och det, den kopplingen där går lite förlorad i filmerna också. Vad står du menar? Förstår. Det är därför serien, jag tror på serien, om de kan verkligen få in allt det här liksom som jag vill ha. Så, jag sa nu när böckerna blir, för nu blir de ju mycket längre. Alltså de första tre böckerna, de har ju så här kapitel sidor i början. Precis. Och de första tre böckerna hade ju bara en kapitelsida. Nu hade ju fyran två kapitelsidor, så nu är ju så dubbelt så långt som, och det blir ju bara mer nu framöver. Så nu blir det ju mycket som skippas framöver i filmerna. Och det är lite synd, som sagt, tv-serier hade varit
Vi får se, vi får se. Jag är bara orolig som sagt att det är en studio som ska in och styra för mycket och de tar lite väl mycket frihet. Och som sagt, det är så mycket casting. Mycket av de här filmerna håller så bra också för att vi har en jättebra cast. Så jag tror det är svårt det här att sätta dem. Men återigen, vi får se. Jag kan hoppas att bli glatt överraskad. Det hade varit synd. Jag önskar att Mike Newell hade fått göra fler filmer i. För även om David Yates kommer in nu i nästa, så är han ju den som... Ja, han blir standard lite så framåt. Liksom. Och jag tycker han är bra, men... Mike Newell har en intressant visuell, där är, som vi pratar om, väldigt många så här visuella shots i den här filmen som är sjukt snygga, som när de går upp för kullen till flyttnyckeln och det är liksom bara silhuetterna där och det är i solsken, sådana shots finns ju inte i de andra filmerna. Nej, det är riktigt snyggt. Och andra som... liksom så här när tavlan gråter för att det regnar ute och liksom typ sådana grejer är liksom, där kan man också säga att han har satt sin liksom visuella prägel. Den kan jag sakna i de andra, för David Yates, han känns lite mer bara studioregissör-aktig. Inte lika mycket sin egen liksom grej, och det kan jag sakna sen med de andra nu going forward. I och för sig så tycker jag att Half-Blood Prince är väldigt unik i. Ja, vi kommer dit. Ja, vi kommer dit. Det ska bli jättespännande. Ja, precis. Nej, men sagt, jag gillar framförallt för den här mörka svängningen den här tar, och ja, spoilers, alla har väl sett den och så liksom. Men med just när Robert Pattinson blir dödad i slutet och sen tar Harry tillbaka honom då när han flyr från Voldemort. Men just det är som kontrast liksom, du har det här mörka och så åker de från kyrkogården direkt till där de har tävlingar och det är så glad musik och så här. Och jag gillar verkligen det kontrastet, och sen då han Cedrics, alltså pappas reaktion. Alltså det är riktigt så här hjärtskärande. Och, det, och som sagt, nu börjar det bli allvar på något sätt. Liksom. Och bara det, liksom, när han har dött Cedric, att Voldemort bara så här, tar sin fot i hans ansikte. Det är liksom också fett dark. Det är liksom en vuxen man som har precis mördat ett barn och sen liksom bara så här. Och det är liksom ändå barnfilmer och barnböcker. Så det är liksom väldigt, Det är bra film, men som sagt, detta är än så länge min favorit, för jag tycker den har en bra balans av allting och gillar att det börjar bli mörka och lite allvarligare. Och så humor såklart, det är ju klockan också. Men jag förstår, det är så kul att höra från er just för ni är så insatta och läste så här. Jag kan förstå att ni saknar grejer också, det kan jag göra. Men som sagt, jag tycker detta är en jävligt bra film. Alltså, det är så här, det är en riktigt, riktigt bra film. Mindre bra adaption, väldigt bra film. Yes. Intressant. Spännande. Men nästa. Ja, precis. The Order of the Phoenix. Eller vad den heter. Ja, Phoenix Order. Just det. Men då frågar jag igen. Har vi någonting mer att tillägga om The Goblet of Fire? Nej, jag tror inte. Jag kommer säkert komma på 500 grejer sen. Massa grejer. Men väldigt bra. Väldigt bra. Väldigt bra. Mycket gott. Då säger vi, ni har lyssnat på Filmsnack. Jag heter Krille. Jag heter Johan. Och jag heter Johan. Vi hörs någon gång. Tja, tja! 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 Tja!